Vibrosense Dynamics utvecklar och marknadsför produkter och tjänster för diagnostikstöd vid nervskador i händer och fötter. Skador som är vanligt förekommande hos diabetiker och i samband med cellgiftsbehandlingar och som orsakar mycket lidande och stora kostnader i samhället. Metoden går ut på att mäta och kvantifiera förmågan att känna vibrationer i huden för att på ett tidigt stadium kunna sätta in behandling. Bolagets kunder är diabetesmottagningar, företagshälsovård, sjukhus, vårdcentraler och forskare. Tony, er plattformsteknologi kan upptäcka uppkomsten av symptom på perifer neuropati. Vad är det för någonting? Är det vanligt? Ja, perifer neuropati det är en allvarlig sjukdom som drabbar nervsystemet i händer och fötter. Vi räknar med att det finns över 500 miljoner människor i världen idag som riskerar att drabbas av de här nervskadorna. Och den största gruppen i särklass det är personer som har diabetes. Över 400 miljoner människor i världen idag har diabetes. En annan stor riskgrupp det är patienter som har cancer och som behandlas med cellgifter. Och en tredje riskgrupp det är personer som jobbar med vibrerande verktyg. Och gemensamt för dessa riskgrupperna det är att dagens metoder för att diagnostisera och upptäcka de här skadorna de är alldeles för dåliga. Så att när man väl upptäcker en skada så är den permanent och livslång. I fallet diabetes så leder det här till fotsår och amputationer. Idag så sker det en amputation var 20:e sekund i världen på grund av nervskador orsakade av diabetes. I fallet cancerbehandling så vet vi att 60% av alla behandlingar av bröstcancer måste avslutas i förtid på grund av att nervskadorna blir för allvarliga. Och när det gäller vibrationsexponering så finns det idag i Europa mer än 25 miljoner människor som exponeras för potentiellt skadliga vibrationer varje dag. Ni lanserade under förra sommaren en ny produkt vid namn Vibrosense Meter 2. Kan du berätta om den här produkten? Ja, vi har utvecklat en unik patenterad teknologi och produkt som kan upptäcka nervskador mycket tidigare än dagens diagnostikmetoder. Och rent praktiskt så går det till så att vi mäter och kvantifierar en persons förmåga att uppfatta väl avstämda vibrationer som appliceras på huden. Och vi kallar det här för att göra en hörseltest fast på huden. Och med då vår nya vibrosensmeter så ger vi då läkarna ett verktyg, läkare och vårdpersonal ska jag säga, ett verktyg att upptäcka de här skadorna i tid, eller rätt sagt upptäcka förändringar väldigt tidigt som gör det möjligt för personalen att sätta in förebyggande åtgärder eller anpassa behandlingen så att man därmed kan reducera eller helt enkelt undvika att man får nervskador. Och det här låter förstås väldigt fantastiskt, men faktum är att om man tittar på dagens diagnostikmetoder så är de ganska ålderdomliga och väldigt undermåliga. Till exempel känseln idag mäts ofta med hjälp av en stämgaffel. Man kan också använda något som heter monofilament som är tunna plasttrådar. Och problemet med de här metoderna det är helt enkelt att de upptäcker nervskadan när de har blivit permanent och då kan man alltså inte göra någonting åt det. Ni har tagit fram en ny affärsplan och gått in i en ny fas. Vad innebär det här för er och var i den här fasen befinner ni er? Ja, vi befinner oss nu i en fas där vi har en CE-märkt produkt som vi nu ska kommersialisera genom att sälja in på marknaden. Och den totala marknaden för den här produkten den är enorm och för att få en optimal utväxling så har vi valt att vi ska börja med att fokusera på Nordvästeuropa. Och bara där gör vi en bedömning att den adresserbara marknaden är 3,5 miljarder kronor. Och vårt mål här är att bygga upp en närvaro på marknaden genom att bygga upp ett nätverk av distributörer, av key opinion leaders, av forskare och referenscenters. Och vi har då delat upp marknaden i 3 olika segment. Det ena segmentet är då kliniker för diabetes och onkologi. Det andra segmentet är neurofysiologi och det tredje segmentet är då företagshälsovård. Ni utvecklar dels era produkter men också tjänster kopplat till dem. Hur ser intäktsmodellen ut? Eller med andra ord, hur tar ni betalt? Ja, vår produkt består ju då dels av en mätenhet och en PC-mjukvara som styr den här mätenheten. Och den här PC-mjukvaran kan då konfigureras efter olika indikationer eller olika typer av undersökningar. Och i vår affärsmodell så har vi egentligen 3 olika erbjudanden. Det första erbjudandet är att vi säljer produkten till sjukhus till exempel. Och där har vi beroende på konfiguration en prisnivå som ligger på mellan 80 till 160 000 kronor. I vårt andra erbjudande i vår affärsmodell där
betalar man per användning. Det vi kallar det här för pay per use. Så att där ställer man ut utrustningen hos kunderna och sen så betalar de i efterhand efter hur många undersökningar de har gjort. Och vårt tredje erbjudande, det är då det vi kallar för tjänster. Och i det här ingår då bland annat att vi erbjuder serviceavtal, vi erbjuder support, vi erbjuder forskningsstöd och så vidare. Och vi räknar faktiskt med en repeat business per levererat instrument på storleksordningen 15 000 kronor per år. Ni är aktuella med en företrädesemission, ni tar in ungefär 22,7 miljoner kronor. Vad ska de pengarna användas till? Ja, först och främst, den här emissionen riktar sig ju både till befintliga aktieägare men även till nya aktieägare. Och vi har idag ungefär 1100 aktieägare i bolaget, men vi ser gärna att vi får in flera så att vi kan sprida ägandet ytterligare. Själva likviden det kommer att användas till 3 saker. Dels för att förstärka vår marknadsföring och försäljning. Vi kommer också att använda det för att förstärka vår organisation. Och sist men inte minst så kommer vi använda den för att producera, för produktion, för logistik och för att förstärka vårt patentskydd ytterligare. Varför anser du att Vibersense Dynamics är en bra investering i dagsläget? Ja, först och främst kan jag säga att det underliggande behovet är enormt. Vi vet idag att det finns över 500 miljoner människor i världen idag som riskerar att drabbas av nervskador i händer och fötter. Och gemensamt för de här personerna är att dagens diagnostikmetoder är alldeles för dåliga. Så när man väl upptäcker de här nervskadorna så har de mer eller mindre blivit permanenta och då kan man inte göra någonting åt dem. Men det är just här vår produkt och vår teknologi kommer in, för att vi har då utvecklat en unik metod som då även är patenterad, och med hjälp av detta så får läkarna då ett verktyg för att upptäcka och sätta in förebyggande åtgärder mycket tidigare än man kan göra idag. Därmed så ökar då möjligheten för vården överhuvudtaget att reducera eller till och med undvika nervskador på grund av neuropati i händer och fötter. Sen sist men inte minst, marknaden är ju enorm. Vi räknar med att bara i Nordvästeuropa så är den adresserbara marknaden 3,5 miljarder kronor. Skalar man upp det här globalt så pratar vi om 50 miljarder. Och sen har vi då ytterligare ett faktum, och det är det att både cancer och diabetes ökar i stark takt. Och det här beror på bland annat att vi blir äldre och vi anammar en allt mer osundare livsstil.